I dagens Sparpodden blir det media, media, media. Varför har Viaplay gått så dåligt och finns det någon vändning för dem? Hur kommer det sig att Telia köpte TV4 och vad kommer hända med all lokal media? Med mig har jag en gäst med över 30 års erfarenhet. Han är expert på området, chefredaktör för tidningen Fokus. Nu är han äntligen här. Jag säger varmt välkommen, i Åsberg. Tack så mycket. Vi går in i hösten. Det har varit en sommar. Har du haft det trevligt? Eller hur är... Jag har haft en otroligt inrutad sommar. Jag har gjort så med mina sommar nu för tiden att Jag har tiden. min semester, men bara halvtidssemester. Så jag liksom, eh, jobbar halva dagen i snitt. Och, eh, jag har en dagsrutin, och det passar mig väldigt bra. Så jag så har... Ett öra mot rälsen är ganska exakt. Ja. men Det andra örat är i nån skärgård? Eller... Ja, nej, I Skåne brukar jag hänga nu för Skåne. tiden. Men, ja. Men uh, Soft, jag följer ett mycket inrutat dagsprogram varenda dag som in, in, uh, inkluderar några timmars arbete. Det intressanta med dig som gäst är att uh, jag vet att jag sa det internt att du skulle komma och då var det några som hade koll på dig. Och så blev det att några kanske inte har koll på dig. Så det känns som att är man i media så vet man vem du är. Men för de som inte är i media och kanske inte har koll på dig, hur skulle du beskriva dig själv? Ja. Har varit i media i 30 år ungefär. 1990 började jag på något som hette Finanstidningen som ekonomijournalist. Och eh, sen var jag kvar där i tio år. Det var en konkurrent i Dagens Industri som fanns då. Sen gjorde jag lite annat några år efter millennieskiftet och sen började jag på Affärsvärlden där jag var chef i tio år. Och eh, sen så hann jag med en vända på bland annat EFN där vi var samtidigt. kort vända var det för mig. Och sen eh, DI och gjorde tv. Det är TV var jag på några år också innan jag började på mitt nuvarande jobb Fokus, där jag är chefredaktör sedan 2020. Och media är ju det som vi ska prata om, så jag hoppar direkt in på ena samtalsämnet. För några år sedan så köptes TV4-gruppen av Telia. Mycket förvåning. En hel del protester från svenska staten eller regeringen för att de också är en ägare i Telia och indirekt blir du ägare i TV4. Det var stökigt och summerar vi så blev det inte bra. Vad 17 var tanken? Jag tror man får backa ganska långt tillbaka i tiden. här. Jag kom in i den här branschen då 1990 ungefär och då var det en enorm omställning i mediebranschen i Sverige. Den hade sett likadan ut sedan 20-talet, alltså 1920-talet. Men just precis åren kring 1990 så skedde det en enorm, en enorm omställning, för då kom TV3 med Jan Stenbeck som byggde upp TV3, en konkurrent till public service. Det var inte tillåtet med reklam-TV i Sverige tidigare. Sen kommer TV4 något år efter. Metro startade och började liksom ge sig in i det här tidningsmonopolet som hade varit grundmurat sedan hundra år kanske nästan. Så det började hända massa saker. Jag själv började då på Finanstidningen som var en konkurrent till Dagens Industri och sådär. Och det gjorde att hela mediamarknaden, det började liksom hända grejer. Den hade varit extremt stel och monopolistisk fram till dess. Och nu börjar det hända massa saker. Och under 90-talet så var den där utvecklingen, den var väldigt positiv. Så media växte med lönsamhet, skulle jag säga. Det kom också fram, det kom fram nya produktionsbolag inom tv, som man började jobba på lite nya sätt. Tidigare hade all tv i Sverige gjorts av, av SVT, naturligtvis. De hade ju monopol. Och nu började det komma privata bolag, TV3, TV4, Kanal 5 och så vidare. De började producera på andra sätt. Det var billigare att köpa in produktionen från produktionsbolag istället för att alla anställda själva och, och göra egen regi allting. Och då började SVT också förstå att ja, men så kunde man ju jobba. På dagstidningssidan dröjde det lite till förändringarna började slå igenom. och som sagt hade visst inverkan, Finanstidningen kanske också lite, men, men där kom förändringarna lite senare med internet, men vi kan komma tillbaka till det. Och, då tänker jag det var en reform, det verkar som att det var mycket som hände. Alla ska liksom göra sina egna produktioner, man kör in produktioner och så. TV4 dyker upp här som någon form av, ja men bland dem. Uh, vad hände sen? TV4 var ju väldigt framgångsrikt. De hade ju monopol på marksänd tv med reklam i Sverige. Och uh, det gick jättebra. Så det blev väldigt snabbt en väldigt lönsam affär. Och I början var det lite maktkamp där kring TV4. Alltså Stenbeck hade en ägarandel. Bonniers hade en större ägarandel. Får jag bara fråga, när du säger Stenbeck, ja. var det via Stenbeck direkt eller var det via Kinnevik? Det var via MTG som det hette på den tiden. Okay. Så det var, och där låg ju då hans mediebolag TV3 och så där. Och även Metro låg där från början. Så MTG var ju Stenbecks, och där hade man flera olika ben och ingick där TV4 då? Ja, alltså de hade en aktiepost i TV4 på, om jag minns rätt, 15 kanske. Men Bonniers var den stora ägaren, men de där gillade ju inte alls varandra. Så okay. De höll ju på att bekämpa varandra. Och det fanns otroligt eh, spännande intressanta interiörer från styrelsemötena där, eh, i TV4 på den men, tiden. Där kan inte du dra någon? Mer eller mindre Nästan pucklade på varandra. <laughs> inte, inte, inte riktigt, eh, kanske... Så hård hänt, men, men det var väldigt hård stämning där har förstått. Men var kom det ifrån? Ja, men det berodde ju på att de var de stora konkurrenterna. MTG och Stenbeck var ju inte väl sedda i det liksom etablerade Sverige. De sågs ju såg sig som en slags piratoperatörer nästan. De hade börjat sända från London eh, reklam-tv i Sverige innan det ens var tillåtet. Så hade de börjat sända reklam-tv till, till Sverige och Norden via satellit då. Det där var ju, han var ju en riktig utmanare. Han vände ju upp och ner på den gamla mediasverige, Jan Stenbeck. Eh, eh, I alla fall så, så, så där fanns en maktkamp, men det slutade i alla fall med att, att eh, eh, Bonnier tog kontroll över TV4 och till slut så köpte de ut det där från börsen och, och det var en hel, ett helägt bolag i Bonnier-koncernen. Sen gick det några år och sen 2018 var det väl så fick Telia för sig att de skulle köpa TV4 och la ett riktigt fett anbud. De, jag tror att de betalade 9,2 miljarder plus de köper tilläggsköpeskilling så det, jag tror att slutprislappen blev över 10 miljarder. Och det var i grevens tid skulle man kunna säga för då hade, då hade digitaliseringen redan börjat stöka om ordentligt på tv-marknaden. Fram till dess hade linjär-tv verkligen varit det stora. Eh, och linjär-tv är primärt annonsfinansierad. Eh, så att, och eftersom TV4 hade en så stark ställning på den svenska tv-annonsmarknaden så, så tjänade de bra med pengar. Men precis när de säljer, när de säljer TV4 till Telia så, så börjar liksom det här med linjär-tv, det börjar dippa ordentligt och folk går över till, till primärt streamingtjänster mer och mer. Och det där verkar inte riktigt Telia har förstått. De verkar inte ha sett den här utvecklingen. Eller så trodde de att de skulle kunna parera den. För deras idé var ju att de skulle, de skulle ha innehåll, de skulle äga innehåll och så skulle de då sälja telefonabonnemang och bredbandsabonnemang och sådär. Och så skulle de då erbjuda ett paket med tv och, och rörligt Men innehåll. det som idag kanske är teleplay Play mm. var tanken att det skulle bli en mycket större och centralare produkt? Mm. Det var ju liksom det som var var tanken, tror jag, från deras håll att man skulle köpa en telefon, man skulle köpa ett telefonabonnemang och i det så skulle man då få Telia, Telia Play och man skulle få massa kanaler och man skulle kunna titta på all svenskan och Champions League och allt vad det vill. Eh, och sen var, har det väl visat sig att det där var lite svårare att genomföra än vad man trodde. Framförallt så har ju konkurrensen inom just det här streamad tv varit så enormt hård och framförallt då från de stora internationella spelarna som Netflix och HBO då tidigare nu mer max, och numera Max och även Disney men också sådana som Spelare som har dykt upp som Amazon, de har ju rörligt innehåll och en ganska stor produktion. Och du har Apple, gör väl egna produktioner och allt sånt där. Och sen ska då lilla Telia, förhållandevis lilla Telia, försöka konkurrera med de här globala jättarna. Det blir ju ganska svårt. Men en sak jag reagerar över, alltså, nu är inte det här det enda telekombolaget i världen som köpt eh, media. Det var så ett Miss mig AT&T eller något sånt där, har köpt HBO eller så. Nu kan jag bland annat ihop de bolagen, men någon sån här deal kommer jag ihåg att det var. Men varför bestämmer sig ett telekombolag för att nu vet vi hur man gör media? Det är ganska roligt. Vi, vi, de som är så gamla som jag och var med vid millennieskiftet kommer ihåg att det fanns en den våg då, det var, var ju precis innan internetbubblan briserade år 2000 ungefär så var det en enorm våg, framförallt i USA som kallas för konsolidering och då hade stora sådana här bredbandsoperatörer, AOL fanns den American Line, som var väldigt känd. Som, som blev uppköpt av Time Warner för då var idén just att man skulle, man skulle erbjuda, man skulle dels ha kanalen ut till kunderna, de här bredbandsuppkopplingarna och internetuppkopplingarna. Så skulle man sälja dem och så skulle man fylla dem då med innehåll från Time Warner som ju var ett jättebolag inom, inom ja, media egentligen. Både rörligt men även print och allt möjligt. Och då slog man ihop det där och det där visade sig vara feltänkt. Så att några år senare så delade väl Time Warner ut AOL igen och sådär. Men det fanns, det fanns massor med exempel på, på samma sak där runt millennieskiftet. Och sen så tänkte man väl många under åren att äh, men det där var nog ingen vidare del det här med att operatörerna behöver inte nödvändigtvis äga innehållet, de ska bara förmedla det. Men så kom den där tanken upp igen eh, någon gång kring 2012, 13, 2014, 2015 och började sätta sig igen och då började man se nya affärer av den där typen när operatörsbolagen, och i det här fallet då teleoperatörer Eh, tyckte att enda sättet för dem att konkurrera det var att erbjuda exklusivt innehåll. Så om du, om du verkligen ville se, du skulle köpa ny tv och du vill, vill verkligen se Allsvenskan för du är superintresserad av fotboll, ja då är du tvungen då att köpa ett Telia-abonnemang för de äger TV4 som har rättigheterna till Allsvenskan. Det var liksom ungefär så som tankarna gick. Eh, ja. och, och Det som jag reagerar på där, det är ju att mm. eh, det är en återkommande tanke och det är liksom att man försöker bandla och, och så vidare. Men jag ser samma fenomen i fotbollen ibland. Att det är någon som håller på med kycklingfabriker i Indien och så ska de köpa ett brittiskt fotbollslag och så blir det pannkaka och så vidare. Men en del av negationen kan vara politisk makt, bla bla bla. Men en del är ju att många av de här gör det för att det är kul. Är inte det lite så med media? att så här... Vi kanske inte är bäst på det och det kanske affärsmässigt går att hitta någonting. Men är inte en komponent man glömmer bort att många kanske tycker det är kul att göra TV4-grejer och sånt? Eller? Absolut är det så. Media har alltid haft en attraktionskraft. Mediebolag och inte minst tidningar med starka varumärken. Jag har ett litet exempel från England just nu. Det finns en, ett magasin där som heter The, The Spectator som grundades eh, på 1700-talet, 1750-talet. Och de finns kvar och de går jättebra. De har 100 000 prenumeranter. De växer så det knakar. De omsätter 15-16 miljoner pund per år. Vad är det? 200 miljoner kronor. De har en marginal på 15 procent så de tjänar väl 30 miljoner. Och, men de har nu eh, precis nyligen sålts till. Eh, Förenade Arabemiraten eller någonting sånt där. Och då, vad betalar de för det här lilla bolaget som tjänar 30 miljoner eller gör en vinst på 30 miljoner? Jo, de betalar en miljard kronor. <laughs> eh, så, alltså, det är ju bizarra P-tal. /E Varför gör de det? Jo, därför att de vill komma åt det här, det här fina varumärket. då. De vill ju vara stolta ägare över det här gamla fina eh, Spectator-varumärket. Nu hör det till saken att nu har överhuset i England satt stopp för, för den här affären, så nu kommer Förenade Arabemiraten vilja vara tvungna att sälja den vidare. Men, men, men det säger någonting. Prislappen där, den motsvaras sig inte alls av in, inkänningspotentialen. Så att, äh, det, det, det. Och så har det traditionellt varit. att äh, Rika människor har gärna velat äga en tidning också, eller en, ett mediebolag. Jag bara för mig att äh, det är inte helt ovanligt att miljonärer köper sin egen tidning också. Det är väl ultimata. Fotbollsklubb och en tidning ska man ha. Du har Jeff Bezos, Amazon. Va? Han köpte ju Washington Post här för ett tag sedan. Elon Musk köper Twitter. Elon Musk köper hela... Twitter, exakt. Så att det finns gott om exempel på det där. Wow, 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 wow. 200 kronor i fonden Nordnet One balanserat ger vi bort till alla nya kunder fram till och med 30 september. Och absolut, du hörde helt korrekt. Vi ger bort 200 kronor i fonden. Och detta gör vi för att fira att vi har 2 miljoner kunder på Nordnet. Det kan dock ta upp till två veckor innan det syns på kontot, så ingen panik om du inte ser det på en gång. Det kommer. Villkoren hittar du på nordnet.se erbjudande. Kom ihåg att all investering innebär risk. Värdet på finansiella instrument kan både öka och minska i värde och historisk avkastning. Det är ingen garanti för framtida avkastning. Och nu tillbaks till podden. Om jag då går tillbaka hit till Sverige. Vi har fått tittarfrågor. Jag ska bara säga att eh, ni kan alltid ställa frågor till mig på Twitter. Nordnetara heter jag där. Men då hade jag faktiskt en intressant grej här. Med tanke på hur medielandskapet omformats de senaste 10-20 åren med digitala tidningar och nyhetstjänster var kommer vi befinna oss om ytterligare 10–20 år? Och det var Hampus som undrade. Mm. Så vi har gått igenom liksom historiken mm. Vi är nu här och upptäcker mm. att det här går inte så bra när mm. andra ska liksom in i media. Alltid. Eh, 10 till 20 år, Är den här trenden fortfarande igång? Absolut. Och jag, jag, jag vet faktiskt inte hur det kommer att se ut om 10–20 år. Jag kan säga så här, för 10 år sen visste jag inte att vi skulle stå där vi står idag. Om vi går tillbaka till millennieskiftet. Igen. Vad som hände då när internet bröt igenom eh, på mediasidan, det var att till en början med så märkte inte medierna det så mycket utan om det var Aftonbladet eller Expressen eller Dagens Nyheter då, då sa det så här, men det är inga problem, vi, bara, vi startar en sajt och sen publicerar vi våra nyheter där. Det, är liksom, det, det spelar väl ingen roll om vi gör det i print eller om vi gör det online. Eh, och så, och så satte man igång sina sajter och gjorde stora satsningar där eh, och så sålde man annonser. Men efter ett tag efter några år så började, så började de märka att man kunde inte ta lika mycket betalt för annonserna online och priserna på online-annonser eh, i, i de traditionella mediebolagen gick ner. Och varför gjorde de det? Jo, därför att då började de, andra, eh, då började de här internetjättarna ta alla annonspengarna. Eh, då, kommer, först kommer Google att ta sökords med sin sökordsannonsering eh, och tar bort eftertextannonser och sådana saker från de gamla mediebolagen. Och sen så kommer även Facebook, sociala medier, Twitter etc och, och, och tar en stor del av den andra annonskakan. Så annonsintäkterna i de traditionella mediebolagen de har gått ganska brant neråt under 20 år eller 15-20 år. Och då har ju mediebolagen tänkt så här, vad ska vi, hur ska vi tjäna våra pengar då istället? Jo, vi måste ta betalt för innehållet. Så man har börjat sälja digitala prenumerationer. Och, eh, det, är, och det är ju precis på samma sätt som Netflix och de här stora mediejättarna funkar. De säljer, eller online, Max och alla de här, de säljer ju online-prenumerationer. Och det är det sättet som mediebolagen nu tar tar in sina pengar och tjänar sina pengar. Och det har påverkat... Det har, det har gått väldigt bra för, väl, för några få aktörer. Så det är lite grann “winner takes all” i den här marknaden. Om man tittar på USA till exempel New York Times. De har gått fantastiskt bra på online. Men de har också trängt undan en massa lokala halvstora tidningar. I USA fanns det ingen enhetlig nationell tidningsmarknad tidigare i den gamla tiden. Det var bara egentligen Wall Street Journal som fanns över hela landet. USA Today kanske. Men, men nu har New York Times tagit över en väldigt stor del av den amerikanska tidningsmarknaden. Så, så folk i San Francisco eller i Washington eller var de nu bor, de tycker att de, de kan klara sig med den. Så det, det går fantastiskt bra eh, för New York Times. Så det, de har 2000 anställda på redaktionen. Det är säkert fem eller tio gånger så mycket som Dagens Nyheter har till exempel. Så. Att, det går fantastiskt bra men det finns massor med lokala tidningar eller regionala tidningar i USA som var tvungna att lägga ner. Och jag, jag skulle säga att är det någonting som jag tror kommer fortsätta så, så är det den här konsolideringen. Vi kommer få ett litet antal aktörer som dominerar eh, media. Och det gäller både rörligt och det gäller också text som, som dagstidningar. Så Dagens Nyheter i Sverige går jättebra. Uh, DI, om du tittar på affärsmedia, går jättebra. Men det blir väldigt lite utrymme för att vara andra spelare eller en väldigt liten lokal spelare, om det bara är i då, Jag går vidare på en till mm. fråga, från Thomas, som undrar... media, hur stor del av befolkningen under 40 tittar på den jämfört med Riktade media man väljer själv. Algoritmerna kanske väljer men man är medlem eller prenumererar. Eller har ett eget konto, typ Twitter, Youtube, TikTok och så vidare. Hur har kollat till exempel skogs under 40? Och det de egentligen menar är, hur mycket är det att man går in på Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter jämfört med att bara få sina nyheter på Twitter? Alltså jag skulle säga att de flesta Generellt får ju sina, får ju sin feed. Men det är ju samma sak med, med text, alltså det spelar ingen roll om det är text eller rörligt eller så. Eh, ju yngre du är desto större andel av det, det, den media du konsumerar får din feed i dina flöden liksom. Det är länkar som kompisar skickar och så vidare. Eh, och det där är ju en utveckling som har pågått Också i 20 år säkert, inom, först i, dagstidnings, eller i tidningsbranschen men nu också inom rörligt. Så att jag skulle säga att om 20 år, då är det väldigt få eller om 10 år kanske bara, då är det väldigt få som går in på svt.se liksom för att titta på Rapport. Det kommer knappt hända. Redan idag så har det ju en väldigt snabbt dalande kurva för, för gammel-tv och gammal media generellt. Men vet du vad, jag har faktiskt fått en fråga på det där också. Som ingår här. Jon P undrar, vad är en rimlig kostnad för public service? Och det intressanta här är att mm. du tar ju upp att det är dalande där. Mm. Hur länge ska det finansieras? Hur, när... När säger man att det går inte att motivera att vi ska ha en sån här levande sajt med massa grejer som ska komma hela tiden och så, eller? Det tror jag kommer att dröja länge. Jag tror att det kom precis en medieutredning eh, som, som väl har, ja, som i alla fall har lagt fast vad som ska gälla för public service. Vad är det, de, sena, de kommande sju åren eller Jag kommer inte ihåg riktigt när det nya avtalet träder i kraft. Men långt in på 2030 talet i alla fall eller uh, i alla fall i början av 2030-talet, så att det, det är 6-7 år till kommer det definitivt finnas kvar. Uh, och då, då är det så här att den Public service är ju ganska duktiga på att flytta om. De har ju byggt jättefina appar för till exempel för SVT Play eller Sveriges Radio Play och sådär. Så jag skulle tro att mycket av tittandet och lyssnandet på public service det kommer liksom flytta online. Medan det är ju helt rätt att det linjära tittandet det, det går ju ner. Men jag tror att de lyckas kompensera det i ganska hög grad. Men jag upplever och det märker jag definitivt på Twitter, som är rätt politiskt, att eh, det här är en politiskt infekterad fråga. Finns det finns ju vissa delar av det politiska spektrumet som eh, tycker att polisarbete är jättebra och att man ska behålla det. Och så finns det några andra som tycker att de som vill kan ju betala för det själva och så kan de andra slippa betala för det. Eh, finns det inte en möjlighet, sannolikhet, eh, risk att det blir så att till slut så vinner något parti som tar beslut. Ja. Den, den risken finns ju alltid, så att säga, absolut. Men jag, jag, som jag ser det så är det, finns det ett ganska brett stöd i Sveriges riksdag för public service. Så det, visats, det var ju lite diskussioner inför den här senaste med, medieutredningen eh, då att man kanske, ja, just att man skulle ska de avlöva Uh, public service och så där, men det, så blev det ju egentligen inte. Och Det, det är klart att uh, det finns alltid lite farhågor där i tv-huset och radiohuset. Att, oj, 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 ska de komma och ta våra pengar här? Uh, och och det, Möjligtvis kan man tycka att det är lite synd att de skulle kanske Försöka sätta lite press på de här bolagen och omvandla sig lite mer för de är ändå ganska stela och ganska gammaldags. Så det har ju förts diskussioner om att man kanske borde slå samman bolagen ha en gemensam administration och så där. Eh, och det är väl liksom inte helt dumt tänkt att man borde effektivisera. Alla andra mediebolag som är privatägda har ju tvunga, tvingats till enorma rationaliseringar och omställningar de senaste 10–20 åren. Varför skulle inte Sveriges Radio behöver göra det och är Sveriges Television så att säga. Så, så Visst kan man, skulle, man, skulle de kanske må bra av att man satt lite blåslampa på dem men, men jag tror inte det finns något brett stöd för att helt avlöva public service. Sen kan man ju alltid ha den här diskussionen om ska de ska hålla på med Melodifestivalen och sånt där, <laughs> eller ska de fokusera på, på nyheter? ja... Uh, jag vet inte. Jag har inga starka uppfattningar i den frågan. Jag, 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 tycker ändå, jag, menar, jag lyssnar på Sveriges vad heter det, P1 varje morgon, en och en halv två timmar i princip. Oj. Och är supernöjd med det. Sa liksom. en ska... och en halv timme? Sa du det? Ja, men nästan. En i alla fall. Uh, jag, ska inte, jag, jag ska inte klara mig utan det. Liksom. Men är det i bilen? Eller? Var, var... Jag är du lyssnar. På väg, när jag går upp på morgonen sätter jag på radion och så lyssnar jag på P1-morgon dag. Jaha. Och sen håller jag på med det ända tills vi börjar morgonmötet 8.45 och ja, då håller jag på en och en halv timme. Ja, okej. Okay. Mm. Och det... Ja, men det, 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 är ju, det är ju bara jag så att säga, men ja, ja, det krävs ja, ja. mer okay. än en ja, lyssnare för att de ska motivera P1, men, men jag tror att det är ganska många som gör det. Och de har varit bra på jag lyssnar i appen så att jag går ofta, och så backar jag tillbaka lite grann så hör jag på en och en halv hastighet och då är liksom får jag ännu mer radio i mig ja. på en, en timme eller en och en halv timme. Ja, Okej, okay. men då använder du det. Mm. Men, jag, tänkte, och jag, och... jag tror att det är många som använder SVT Play. och så där. De har ju ett ju jättebra utbud. Jag tittar aldrig på nyheterna eller Agenda eller någonting i, i, när det sänds längre. Utan Nej, jag tittar på det enda jag tittar på egentligen när det är live det är ju sport. Ja, men det är för att ja. det blir inte roligt annars. Mm. Och det är därför de rättigheterna har dragit iväg i pris så mycket. Exakt, för det är det vi ska komma in mm. på. Nu ska vi prata om ett till samtalsämne som jag tycker är jätteintressant. För jag vet att det är många som har hamnat snett i Play. Jag har gjort en del material om det. Mm. Jag har gjort mina efterforskningar på det. Men jag vill höra din take på varför det har gått så fruktansvärt fel i det bolaget. De har ju nästan tappat hela sin aktiekurs på tre års sikt. Alltså, de, har ju gjort, de har ju fattat några strategiska beslut som har visat sig då i efterhand vara helt uppåt väggarna. Och det ena var väl det här att de skulle göra en jätteexpansion i USA, och bland annat och över, ja, globalt nästan. I alla fall i västvärlden, i Europa och i USA. Och som jag kommer ihåg det så var det med en katalog bestående av ganska mycket nordiskt material, lite så här gamla Astrid Lindgren-filmer och vad det kan ha varit. Jag, jag kanske säger fel här. Men jag, jag, och sen egenproducerat material då som, jag, som de skulle ge sig in på de här marknaderna och försöka sälja in och då konkurrera med etablerade tjänster som Disney, HBO Netflix med flera. Och det där låter ju det lät redan då tyckte jag om inte korkat så i alla fall modigt och, eller och snarare dumdristigt. Liksom. Och det andra som de har gjort som har varit eh, märkligt och dyrt och felaktigt kan man väl säga så här efterhand. Det var ju att betala enormt mycket pengar för sporträttigheter just. Och det var väl kanske det som sänkte dem. Rent av. Att de har inte kunnat... De har bjudit så Nu kommer inte jag ihåg exakt vad det är de har köpt. Men är det, det var inte Champions League, utan Premier League var det. Ja. Och var det kanske Allsvenskan också en period? Eh, ja. när det var nog... Eh, Champions League och Premier League var de ja, stora kostnaderna. Ja, ja. Och, och betalat enormt mycket för det. Och sen har det visat sig att de har inte har kunnat få in tillräckligt många abonnenter för att som har varit intresserade av Premier League och som ska betala vad 6 600-800 kronor i månaden för att få se Premier League. Liksom. Ja, nu är det på 699 kronor mm. per månad. Mm. Uh, och det är ju substantiellt högre än alla andra tillsammans. Verkligen. Alltså en, en Netflix, HBO, Disney, lägger ihop det. Lite, ja, ja. precis. Och, och då, det kräver ju då att det är ganska många som är beredda att betala det, det har det uppenbarligen inte varit. Så att, det var, ett, det var ett, två stora bett de gjorde egentligen. Internationell expansion med en tunn katalog och sen köpa in svindyra sporträttigheter som inte tillräckligt många tyckte att det var värt att betala för. Wow, wow. Nu är det äntligen dags för veckans release. Varje vecka släpper vi nyheter till er kunder. Och Med mig har jag Erik Hamlinden, produktutvecklare på Nordnet. Vilka nyheter har vi till våra kunder nu? Jag har faktiskt två jag vill prata om den här veckan. Den första är företagsloggor. Vi tycker verkligen det lyfter upplevelsen i både webben och i appen att se företagsloggorna. Det har vi nu på alla instrumentsidor för webben. Jag håller helt med. Jag älskar verkligen företagsloggor. Men Erik, du sa faktiskt två nyheter. Så vad är den andra? Den andra är en mycket förbättrad upplevelse för nyheter i vår app. Så Vi har släppt nya nyhetstyper, nya sätt att filtrera på. Vi har en ny upplevelse när det kommer till UI, eller vår user interface. Så det ser mycket snyggare ut. Och Hur exakt ska jag göra för att komma åt de här funktionerna? Du går in i nordnet du går in på tabben Marknaden och sen Nyheter. Där har du en filtreringsikon. Klicka på den. Då kommer allt, alla alternativ upp. Och Där har jag faktiskt en personlig favorit. Och Det är en ny funktion som kallas Mest lästa. Och det är de mest lästa nyheterna av våra Nordnet-kunder senaste timmen. Så där kommer alltid spännande upp. så känner jag att jag har det jag behöver. Och en favorit för mig det är analysdelen. Jag älskar att läsa analyser. Erik, stort tack för denna veckans releaser. Tillbaka till podden. Och nu kommer på tittarfråga från Ullaredskäll som undrar. Finns det någon bristningsgräns för prishöjningar, integrerad reklam med mera? Prisgränsen flyttas hela tiden fast vi får samma, om inte ens sämre produkt. Mm. Jag tror att det finns en prisgräns och jag tycker att Viaplay är ett tydligt exempel på det. De har uppenbarligen höjt priset för mycket med ett för tunt innehåll som folk inte har varit beredda att betala för. Så att, helt klart finns det en prisgräns. Sen vad den går, det är lite olika för olika tjänster naturligtvis. Men jag har noterat att HBO som jag har varit lite såhär, det heter ju Max nu, men det ja. har ju varit till och från lite grann. Succession kommer, då hoppar jag på, så jag är jag där ett halvår och sen är succession klart och då hoppar jag av och så kommer det något nytt jag vill se. Så jag har hoppat in och ut lite, men varje gång jag hoppar in där. Från början tror jag det kostar 79 i månaden, nu tror jag senast det är det 129. Okej, okay, det är inte massor med pengar, men det är en väldig skillnad på 79 och 129. Liksom. De har ju inte dubblat priset, men Nej, och eh, där så... Ett fenomen jag märkte på både HBO och Disney, det att de var väldigt, eh, Disney Plast var att man var väldigt inne på det här med det mm. att Du får det billigare om du sajmar per år. Mm. och Då började jag tänka på kabel-tv igen. Mm. Att det var de här tvåårsbindningstiden. Nu var det ett års men det, inte, det känns inte som det är långt från att det kommer till så här. bind upp dig i 24 månader, så får du det här priset. Precis, Du har ett högt pris för, ja. per månad. Om du lägger ihop det i 12 månader då, så får du ett så blir det mycket billigare om du tecknar ett årsabonnemang. Ja. Ja, det, det, så, så jobbar vi så jobbar vi i den här branschen. Men, det gör vi också. Nu var det en två fokus. delar i den här tittarfrågan. Mm. Den ena delen var priset. Mm. Den andra delen var reklamen. Uh, ska jag komma ihåg att vi har played inte så att den är reklamfri. Uh, och det finns ju massa reklam på andra delar. På Youtube, på Disney Plus har jag ett billigare abonnemang för mer reklam och så är det Hur mycket reklam kan man trycka in? Det, det, problemet där är att det är svårare och svårare att sälja reklam i traditionella medier. Det var inne lite på det tidigare, men alltså, det, är lit, det känns nästan som en solnedgångsbransch där med traditionell reklam, i, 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 eller vanlig reklam i, i traditionella medier. Om du tittar på TV4, på deras gratis app, eller ja, den billigaste tjänsten de mm. erbjuder. Då är det ju, om du tittar på en film där, det är ju nästan outhärdligt för de, <laughs> de bryter ju av hela tiden. Jag vet inte om det är uppe i 15-16 minuter reklam per timme nu eller något sånt där. Från början var det väl 10 eller ännu mindre kanske. Eh, och, och, och det, det finns ju en smärtpunkt där för mycket reklam en, en, en tittare tål. Så att säga. Men sen har du ju en balans där gentemot vad du är beredd att betala för att slippa reklamen. Så att säga. Är du beredd att betala 229 i månaden istället för 129 med reklam och så vidare? Va? Och det där är ju en brytpunkt. Det finns ju någon slags balanspunkt där och den där håller ju mediebolagen på att undersöker hela tiden. Men den and det andra problemet som mediebolagen har det är ju att så mycket av reklampengarna, annonspengarna har flyttat just till Facebook, till Instagram och så vidare, till sociala medier eh, därför att då känner då annonsörerna att de finns i en miljö där de mycket lättare kan koppla, koppla sin annonsering till innehållet. ett exempel. Jag satt och pratade med min eh, sambo i somras hon skulle köpa fotbollsskor till sin son, Nya fotbollsskor i födelsedagspresent. då satt och pratade. Äh, men jag ska köpa. Han vill ha någonting från Adidas. Och de, Det är någon ny sko som har kommit. och så där. Jag, på, jag försöker, ska kolla vad de finns, om de finns här någonstans i närheten. Så, där. så sitter vi och pratar i, hemma hos henne på landet om det här. Och Sen går jag in på min mobil, och sen går jag in på Insta och där dyker upp en annons för exakt de fotbollsskorna som jag hade aldrig hört talas om tidigare. Aldrig sett. De dyker upp där. Och sen... Eh, alltså det är helt sjukt. Jag måste vara avlyssnad, helt enkelt. Eller, eller så har hon googlat på de här och som vet Insta att vi känner varandra och sen så skickar en reklam till mig. Alltså jag vet inte hur det går till. Men du har ju en helt annan miljö som du, du får som annonsören exponeras i om de går in i de här sociala medierna och det är naturligtvis värt jättemycket för dem. Men är inte det också att det eh, är billigare? Ja, det blir mer effektivt för annonsören. Att jag når bara de som verkligen vill köpa ett par fotbollsskor så de liksom 99% av befolkningen som inte tänker köpa ett par nya fotbollsskor, de behöver inte jag annonsera till. Liksom. Och, och det är precis, och nu får jag reklam och sen några dagar senare hade vi en konversation, om de borde ordna, fixa till i trädgården lite grann och beskära lite träd och sådär. Vad händer då? Då dyker det upp häcksaxar och krattor och grejer och såna här självgående gräsklippare dyker upp i mitt Instagramflöde. flöde liksom. det en självgående gräsklippare? Ja, men, vi hade redan en, så att egentligen, där var den inte riktigt smart. Det där, den här roboten som du skickade på mig, den där reklamen. för De visste tydligen inte det, att vi hade en självgående. Men om man, okay, tror du, vad tror du händer med Viaplay då, framöver? Alltså, de tappar en del prenumeranter, de har höjt priserna ganska mycket. De är inte jättepopulära hos kunderna. för att Även om man betalar för de här pengarna så får man inte alla matcher i Premier League. utan De har stickat upp att en match per omgång. Så varje vecka är en match man inte kan se. Aha. Den är hos Amazon Prime, som man okay. har sålt den. Aha. Och det gör ju, ja. Så vad, vad ska de göra? Alltså via Play, jag har inget... Om jag hade ett recept för vad de skulle göra, då skulle jag försöka gå till dem och sälja <laughs> mina konsulttjänster. Eh, nej, alltså jag vet faktiskt inte. Jag tror ju att den här strukt, omstruktureringen kommer att fortsätta. Att de här stora bjässarna Winner takes all, de stora bjässarna, de lägger beslag på alla de här tjänsterna. Alltså, it... Vet du, max nu som det heter. Det var ju HBO. Från början så var det Discovery som de köpte. Discovery var ju i sin tur en gång i, i, i världen så fanns det något som hette Kanal 5 i Sverige. Och det köptes upp av Discovery och slog sig ihop med en massa andra paket och nu är det inne i Max alltihopa. Och det är det, det jag ser framför mig att du kommer få färre och färre leverantörer. Och sen när du har bara ett litet fåtal då kommer de börja skruva upp priserna. Naturligtvis. För vill du se Då då kommer allt innehåll finnas hos två eller tre spelare. Liksom. Och det, det är det jag ser framför mig. Ja. Mm. Ja, men det känns som att mm. vi är på väg dit. Men om vi ändå pratar om sorgebarnet här, då. alltså lokalmedia. Mm. Eh, Nånting Kuriren, vad, vad kan det vara? Eh, Skövdekuriren. Jag, bara, jag bara hitta ja. på nu. Ja. Vad ska de göra? Det, det, det har skett en enorm omstrukturering också på den marknaden i Sverige. För två, tre år sedan, kanske fyra nu, så köpte Bonniers upp ett 30-tal lokaltidningar, Mittmedia. Och sen har det varit, tidigare har det också skett omstruktureringar. GP var inne i ett nätverk tillsammans med VLT alltså i Västerås och så vidare. Gota Media hette det och sen gick ju inte det så bra så de var väl tvungna att sälja till någon annan. Jag vet inte exakt vem som äger det där nu men vi har haft en enorm, en enorm omstrukturering och ägarkoncentration så att från att det varit liksom kanske 80 eh, hyggligt stora eller eh, lokaltidningsföretag så har vi idag i Sverige jag vet inte, fem eller någonting sånt. Eh, och det är väl bara det enda man kan tro det är att de fortsätter med den här omstruktureringen. Man märker nu att Bonniers till exempel, de försöker ju bandla sina, sina lokalmedier då. Det är ganska mycket mellan Sverige och, och i Norrland och sådär finns de där tidningarna i Mittmedia och där är det väl så att man erbjuder liksom Dagens Nyheter. Om du läser då jävla Dagblad eller vad som nu kan tänkas ingå där så kan du också få Dagens Nyheter för en billig penning och då får du liksom både riksnyheter och lokalnyheter och sådär. Så det är väl så man, man fortsätter att jobba, men det är ju tuffa tider. Och liksom annonsmarknaden är ju är verkligen för trad traditionella medier, den är, liksom, är utdöende. Men om det kommer någon som säger att eh, Jon, jag vill plugga till journalist. Eh, var ärlig med mig. Slösar jag min tid eller är det en framtidsbransch? Kommer det finnas gott om jobb? Det kommer inte finnas gott om jobb. Och bara de senaste åren så har man ju sett att de flesta som utbildar sig till journalister de blir förr för eller senare kommunikatörer eller börjar jobba på någon pr-byrå. Så att det är ingen tillväxtbransch. Uh, och jag har avrått mina egna barn, jag har fyra stycken, jag har avrått alla dem från att bli journalister. <laughs> Det är ett jättekul jobb. Jag har haft. Jag, har haft, jag är ekonom från början, men jag har ägnat hela min karriär åt journalistiken. Jag ångrar inte en dag. Jag har haft underbart roligt på jobbet. Men det är, det är en tuff bransch att verka i. Och, och det är lite som jag säger, det är den här koncentrationen i USA. Så visst, jättebra går det för New York Times men så finns det 200 lokaltidningar som det inte går så bra för. Många har lagt ner och så där, Så att, ja, det är en tuff bransch. Men kommunikatörer, det, det verkar finnas ett oändligt bo ha, behov av för att eh, alla storföretag och sådär Men är, är, det det, eller är det inte en fluga? Alltså, man ska ha en kommunikatör och sen så fort det kommer sparpaket och sämre tider, det är så här, vi kapar lite kommunikatörer. Vi kommer ja. att överleva. Ja, det, det kan hända. Men, men, men det är nog, hittills har det ändå varit vanligare att man kapar några journalister på mediebolagen <går> än att man kapar kommunikatörer på de stora industribolagen. Vad det kan vara för något. Vi ska ändå in lite grann på ett annat börsnoterat bolag. Schibsted. Uh, men där har ju alldeles nyligen deras mediedel helt uh, avknoppats mm. från Schibsted. Uh, mm. Nu är det Blocket. och bara en marknadsplats på nätet som man får via aktien. Är det bra eller är det dåligt för media att det är så? Jag, jag tror att det är bra för. Det är säkert bra för Aftonbladet och Svenska Dagbladet som ingår i Schibsted. De får nu en, en ägare, en superrik norsk stiftelse som även äger då Aftenposten och VG i Norge och det är säkert bra för dem, för att det har varit tufft, för inte minst för Svenska Dagbladet. De har alltid haft det tufft. De har ju liksom överlevt i 50 år på mediestöd. egentligen. Medan DN alltid har varit ganska lönsam och så, där så har svenskan alltid haft det tufft. och kämpat. Jag tror att Det är nog inte dåligt för dem med ägarstabilitet. Schibsted är ett jätteintressant bolag. för Det började som ett rent mediebolag med de här varumärkena i Norge och Sverige. Och sen, så köpte, för många år sedan, köpte Aftonbladet Blocket. Och det blev liksom grundplåten till en, en enorm expansion inom det som, som kallades i den gamla medievärlden för eftertextannonsering det vill säga köp och sälj. Och det där har de rullat ut över i massor med länder. Och Det har blivit super framgångsrikt. Så att Jag kollade börsvärdet på om häromdagen och det var ju, det är 60 miljarder, eller något sånt där. 70 miljarder svenska kronor. Och då har ändå kursen halverats från toppen för två år sen. Så det var värt någonstans 120–130 miljarder. Och då kan du jämföra det med de här tidningarna, Svenskan och, och, och så vidare, Aftonbladet och alla de här, som man nu säljer till stiftelsen. Då betalar stiftelsen 6 miljarder för dem. Det är bara en bråkdel av vad, vad den här online-businessen är värd. Så att det är ett bolag som har gjort en total omställning och blivit någonting helt annat egentligen. Någonting helt nytt. Ja, man kan väl också hävda att MTG, som finns kvar, mm. Det ju ett helt annat bolag än vad MTG var för tio år sedan. Verkligen. Nu är det ju liksom e-sport och lite annat där. Exakt. MTG var ju egentligen det som sen blev Viaplay. Ja, man... Som blev Nent och sen Viaplay. Ja. Så man, man skilde ut Viaplay eh, och bytte ut ägarstocken där. Och sen så satsade man på helt andra grejer i MTG och det, det funkar väl hyggligt jag förstår. Eh, Jon. Om det är okej okay för dig, så skulle jag vilja köra en, ett segment där jag kommer säga... Eh, två val kommer du få i taget. Och så ska du välja den tidningen du föredrar mest. Eh, eller mediet du föredrar mest. Mm. SVT eller TV4? SVT. SVT eller Kanal 5? SVT. SVT eller Netflix? Det får bli SVT igen. SVT eller HBO? Ja, det är fortfarande SVT. SVT eller DI? Ja, då blir det SVT igen. Jättetråkigt. <laughs> SVT eller EFN? Alla gånger SVT. Jag är en riktig public service-kramare. Okay. Vi, vi, ska, vi ska fortsätta. här. Okay. Mm. SVT eller Fokus? Ja, då blir det Fokus. Ja, okay. Vi backar, för nu var det, du jävig. Är... Är ja, det... det ska vi säga. SVT eller Aftonbladet? Ja, det är SVT. SVT eller Expressen? Alltid SVT. SVT eller Dagens Ny Nyheter? Om det blir SVT en gång till. Så SVT Det Alltid. är liksom det bästa... That's the shit. Ja, jag, jag tittar... När Jag tittar på tv. Eh, liksom mer klassisk tv, då tittar jag på SVT. Jag tittar alltid i appen i SVT Play, men jag tittar gärna på SVT. Jag, det, ja, jag tycker de har mycket bra innehåll. Jag tittar, jag tittar på Netflix ibland också, följer lite serier där och sådär. Jag är inne varje dag på Aftonbladet, men eftersom du ställer de här frågan när jag måste välja någonting, så väljer jag det som jag, som jag minst av allt gärna blir av med, så att säga. Ja, men det är helt rätt. Ja. Då så. Och som avslutning, innan jag gjorde den här intervjun med dig så satt vi i lunchrummet och hade lunch med en kollega. Michel han. frågade liksom, men går det att göra media och vara på börsen och göra det framgångsrikt? Alltså om du inte är Netflix, HBO och de bitarna. Går det ihop? Kan ett Aftonbladet finnas på börsen? Eller är det förr eller senare gjort för att det, det går liksom inte ihop? Eh, journalistik och maximera aktieägarvärde? Jag tror att det är svårt. Jag tror inte att det går. Jag tror att det ja. Det finns undantag. New York Times går jättebra på börsen. Har gjort det i några år. Men det är liksom en stor spelare. Det är verkligen “winner takes all”. Så om du satsar på vinnaren och blir helt dominant på marknaden, då kan du göra det. Men i övrigt... Så det, det finns liksom ingen andra plats på den här marknaden. Skulle vi till exempel så här, Jon kunna säga att det är moralen i historien i det här att äh, låta bli? Gå inte in i dem, eller? Just mediebolag tycker jag man ska vara försiktig med. Om det inte är sociala medier. För dem, det är en annan historia. Då så, Joel, Stort tack för att du var här i Sparpodden. Och vi i Sparpodden är ju tillbaka nästa vecka. Det får du inte missa. På återseende. Tack så mycket. Tack ska du ha.